står vi här ute i Nacka och ska hälsa på en person som har haft en av Sveriges största bloggar. Och det finns så mycket att säga om den här personen så jag vet inte ens vart jag ska börja. Så jag tänker att vi bara går rakt på sak och hälsar på hemma hos Alexandra Nilsson. Alltså först trodde jag det var något äckligt, men sen en pinne. Jag har en tanke och det är att det är en hund. Men... Hallå! Hey! Hejsan! Oj, vilken väl... Oj, har du en så här stor... Just det, du har en så här stor hund också. Oj, jag står kvar där. Kom! A few moments later. Gud vad det är roligt att få vara här. Det är så kul att du är här. Jag har längtat. Du sa ju till mig, vi träffades en gång och då sa du till mig att du hade en lång rutin. Eller liksom att du hade massa grejer för dig. Ja, gud, ja. Jag har så mycket för mig. Alltså jag är ju hudvårdsnörd och då tänkte jag, det här måste ju vi prata om. Ja, det är allt jag vill. Ja. Men alltså de är så söta. Ja, Sacco och så har vi Lilly. Alltså visste de ut som att de skulle kunna vara syskon. Ja, de är så söta. Gillar de varandra? Lilly gillar Sacco och Sacco typ accepterar Lilly. Ja. Men liksom, det är som det. Vad gjorde att ni flyttade ut från stan? Eller du har inte bott i stan innan eller? Alltså mitt i innerstan? Inte mitt i. Jag vill ju bo i stan. Andreas är från Bollnäs. Så han säger så här, att det här är som Bollnäs och Stockholm i ett. Ja. Och jag kan väl hålla med. Alltså vi har ju jättevacker natur och så. Ja, det är så fint här. Men det tar ju lite tid att komma hit. Ni märkte alla små vägar. Ja. Här inne är lite kaos. Det är Andreas rum. Okej, han har ett eget. Han har ett eget kontor. Så han har bara slängt in massa. Jobbar han hemma? Skit. Men det gör han. Han är eventare kan man säga. Aha. Sen när han är inte ute på events och roddar, då sitter han här. Mm-hmm. Han jobbar också med mig. Så att om jag, då kan är han din manager? Han är inte min manager. Nej. Han är snarare min säljare. Okay. Och rådgivare. Mm. Han är väldigt duktig på att bygga brands, varumärken. Alltså han tänker liksom steget längre. Men han jobbar inte med det? Nej, inte mer än med mig. Nej. Jag vill inte heller dela med mig. Nej. Alltså det har ju varit några influencers som har varit så här, kan vi få låna? Han är också duktig på hjälpare, fota och grejer. Gud, han är den perfekta instahusband. Gud, alltså håll hårt i honom. Jaha, och här har... Men gud, det är så fin utsikt. Ja, så vardagsrummet och fina utsikt. Det är väl det bästa då med den här lägenheten. Ja, det här måste ju absolut vara det bästa. Ni får absolut gå ut och kika, men det är ju stökigt. Alltså vi har inte vattnat några blommor. Ja, men där har de torkat ihop, ja. Ja, blommor är inte min starka punkt här i livet. Nej. Så jag har massa plastblommor. Men den här är typ jag har bara levande. Plastblommor, så jag ska inte säga något. Ja, det är ju trendigt igen. Ja, det är ju trendigt igen. Så det har man ju fått. Keep it real, ni får se hur det är på riktigt. Men här kan du ju andas och liksom ha det trevligt. Badar folk där nere? Ja, jättemycket. Ja, du ser, nu kommer mina grannar. Gud, det är som att vara i Torekopp. Alltså, de tar så doppet från bryggan. Ja, men det är jättemycket sånt. Och det kommer ju hit hur mycket turister som helst. För vi har ju Kenneth Gelato där borta. Just det, jättepoppis. Skitgod glass. Så liksom folk vallfärdar hit under sommaren. Men vad är allt det här nere? Nej, det är också... Det här är något företag som äger de här husen. Det är faktiskt en kändis som bor här nere. Mm-hmm. Det är någon komiker slash radiopratare. Jag glömmer alltid bort vad han heter. Jag kanske kommer på det nu på programmets gång nu. Men gud, du såg inte dig själv som en kändis, eller? Nej, det känns som att han är lite så här. Han har varit med så länge. Är det många som stoppar dig eller liksom känner igen dig? Jag tänker, du har ändå varit med väldigt länge. Gud, ja. Vad är det? 15-16 år. Ja, det är ett bra tag. Jag vet ju att grannarna som bor ovanför oss, de har två små tjejer som bor där. De känner igen. De är jättesöta. Jag tror de är här och plingar på. De kollar TikTok och liksom. Ja, men precis. Det är liksom TikTok som har börjat komma tillbaka. Ja. Och nu kommer fikat. Tjokat, pappa. Vill du ha kaffe? Jättegärna. Åh, ni har också invasion av blomflugor. Ja, ser du? Nu har Andreas gjort det här ekotipset, smörjan i den koppen, men det verkar inte funka. Men det står ändå så lite rengöringsmedel här som du kan börja gå loss på. Är du en städare eller? Nej. Jag städar aldrig. Du städar. Gud vad gettigt. Alltså här, jag är så kluven, för vi bor i mitt i stan. Ja. Men jag hade typ velat bott så här, men det är exakt, alltså jag hade inte orkat att det var så långt till stan hela tiden. Vet du vad vi kan göra? Jag hade känt mig lämnad. Ja, då tänker jag så varannan vecka typ. Vi kan byta lite. Exakt. Så vi kan köra ett halvår. Vi byter boende. Halvår? Vi får ju byta varannan vecka. Men gud vad jobbigt att packa ner alla grejer, alla produkter. Nej. Nej. Men det här känns så jävla mysigt. Ja, men det är mysigt.
verkligen så, men inte mer än så. Kan man inte få allt här i livet? Jag vet. Mysigt och nära stan. Det hade varit dröm. Det går inte. Vill du ha bulle? Jättegärna. Kom, vi börjar med bulle så har energi och går igenom resten. För det är mycket. Det är mycket. Är du väldigt intresserad av skönhet? Jätte. Ja. Har du alltid varit det? Mm. Alltså jag har varit, eller jag har alltid trott att jag har kunnat skönhet. Och jag har liksom kört, och det var sån här flärr. Ja, men jag vet. Bra, fashionpolis kom och tog mig direkt. Men jag har alltid liksom velat vara snygg och liksom försökt hitta knep och så. Men nu när jag tittar tillbaka på de tipsen jag gav som 18-årig. Nej men alltså, jag typ sa att man skulle ta en hård skrubbhandske och skrubba huden för att huden tål det. Men var det så att du kunde grejer liksom, jag menar, när började du blogga? Alltså jag var ju typ 14. Då kunde jag ju inte ett skit. Alltså jag låtsades kunna. Och sen trodde folk på mig. Det var ju synd. Kan du känna så idag? Alltså att du bara, oj. Ja, gud ja. Men jag känner också lite så här, hur kunde folk lita på en vad en 14-årig säger? Ja. Först och främst, när man är 14, då har man ju så ung hy. Mm. Alltså vad ska man göra med en, kanske utöver då akneproblem som är ganska vanligt. Mm. Men liksom lyssna på mig när jag tar fram skrubbhandsken och bara... Alltså. Hade du superblekt hår då? Ja, det kom nog 14-15 där. Mm. Superblekt. Det var liksom foundationkanten. Ja. Men när kom den här brytpunkten i det du var och det du blev? Alltså, när bröt du liksom från kiss? Alltså, när gjorde du ett sånt statement-övergång? Eller blev det bara sakta? Det kom ganska naturligt för mig. Mm. Ja, men precis som för alla att vi växer ifrån vissa faser i livet och vissa... utseenden och vad vi tycker om. Det här kissinamnet, det var liksom så fastprintat. Mm. Så att det var så svårt för folk att släppa det. För jag förstår, det är jätteroligt att säga. Ja. Det är kort, det är lite fräckt. Och... men det säger ju folk hela tiden. Ja, men då får man höra. Alltså, då blir jag inte glad. Jag berättade det här för Elin, för jag lyssnade på er podd ju. Mm. Och då sa du att du hade avföljt någon känd person. Mm. För att de sa kissi just. Ja, men det är också för att jag har varit väldigt öppen med så här, om vi gör någonting tillsammans, respektera vad jag heter. Ja. Jag tycker det är en ganska enkel grej att göra. Mm. Och då när folk inte gör det, alltså, ja, då blir jag nog lite kränkt faktiskt. För att det är en ganska enkel grej att göra för att visa respekt. Men sen så är det så här, visst man kan glömma. Ja. Absolut, det förstår jag. Mm. Så att det där får ju någonstans, alltså jag får inte heller vara lättkränkt. Nej. Men ibland så är jag nog det. Jag kanske, men också så här, jag orkar inte. Jag kan inte tjata om det. Nej. Så att det är Alexandra, Alexandra, Alexandra. Det blir lite... men du har ändå gått ut till folk och varit så. Nu är det här, nu är det över. Och varje gång jag ställer upp en intervju, alltså för låt oss säga Aftonbladet, Expressen eller något annat, då skickar jag in innan. Ja, ni får inte kalla mig för någonting annat än Alexandra Nilsson. Nej. Och jag förstår kanske varför man vill referera mig till andra namn, för att det liksom folk klickar väl på det. Mm. Men det är liksom det enda sättet, för när man ställer upp på saker gratis, det gör man ju när man ställer upp i Aftonbladet. Ja. Då är det så här, ja men det är sätt ni kan betala mig på. Mm. Kalla mig vid mitt namn. Ja. Jag tycker det är ganska enkelt. Nej, men vem kommer här med Maj? Hejsan! Åh, vilken film! Vilken fin majs du har. Ja, bättre än här, den här med tofflan som du åt upp förra veckan. Ja! Ja. Åh, du är bara en liten valp, fast du är inte det längre. Du är inte en valp, vi kan inte skylla på det. Så! För mig är det så himla naturligt att man går igenom de här olika faserna och man förändras. Men jag märker på andra att... det inte är det. Nej. Nej, för folk tycker... vissa har ju så här spekulationer om att jag har ett helt PR-team runt mig som säger åt mig vad jag ska säga. Och jag blir såhär, men snälla, jag har ju bara blivit äldre. Ja. Det är ju inte så konstigt att man har en annan åsikt när man är 30 versus 15. Det hade ju snarare varit jättekonstigt om jag var exakt som jag var när jag var 15 nu. Då hade det varit någonting man får undra över. Men du måste ju hänga ihop med att du alltid har haft starka åsikter. Alltså, som du var. Ja. För jag tänker, när jag var så 14, då sa jag ingenting. Alltså jag var så här, åh gud. Lite blyg. Ja, men lite så. Ja. Men jag är så som person också. Alltså väldigt grön i min färg. Man har gjort såna färgtester. Just det. Så jag är bara så här, det du tycker blir bra liksom. Aha. Jag har blivit bättre med åren med att jag tar min egen åsikt liksom. Ja. Förstår du, jag var bara så. Gud, det ska man ju resa med. Ja. Får jag bestämma då allt? Exakt, så har det ju varit. Ja, det är så. Att jag bara, ja, blir det bra för dig så blir det bra för mig. Men. Ja, det är inte så bra heller. Nej, man ska ju liksom göra sig själv glad också. Ja. Oj, Lilly. Hejsan. Testar du med en ny person och se om majsen går hem här. Hejdå, Lilly. Oj. Rakt i huvudet. Hur mycket pengar skulle du säga att du lägger på skönhet? Jag gillar ju att köpa saker inom skönhet som jag vet funkar. Ja. Och tyvärr så har jag ju en
dyr smak. Mm. Jag dras till det dyra för att jag gillar när det är starkt. Mm. Det, när vi snackar syror, retinol, jag vill att det ska vara the good shit. Mm. Så att ja, det drar ju iväg. Alltså en litet serum kan ju tyvärr kosta liksom 1000 kronor. Ja, ja. Men samtidigt, det är ju oftast väldigt dryga produkter när de är lite i den högre prisklassen. Så de håller ju väldigt länge. Så jag tänker i det stora hela så kanske jag spenderar mindre än vad the average gör. För att man köper mycket billiga skitprodukter som går åt snabbare. Mm. Och så kanske inte ger den effekten man önskar, så att man testar nytt hela tiden. Ja. Utan jag håller ju mig till mina favvisar. Och så kör jag på dem tills den sista droppen är ute. Liksom. Ja, du gör det. Ja, gud. Ja. Jag kan inte slänga om det finns lite kvar. Det går. Alltså, det gör ont i min kropp. Jag måste använda utan allt. Utan du använder slut på alla de grejerna. Ja, gud ja. Men sen när den är jätteslut och man äntligen får kasta den. Då är det lite så tillfredsställande. Mm. Då är det så här, åh, nu har jag gjort mig av med den. Ja, jag njöt av den här tuben. Men behandlingar och botox, fillers, hur mycket sånt gör du? Alltså jättelite om man jämför med förut, för då var jag helt galen, skulle testa allt. Så nu kör jag typ mitt årliga botox. Så jag är ju Dermapen som jag älskar. Så jag har ju mycket mer fokus på hudkvalitet än vad jag har på att fylla ut. Ja. Som man kanske hade när man var 18, 19, 20. För du har testat det mesta eller? Oh, ja, nej, men, det har varit läppar, det har varit kindben, det har varit... Ja, jag har ju till och med haft supermega pattarna som jag förminskade nu för inte så länge sedan. Så det är ju lite så här varningens finger här. Don't do it. Ja, men när du förminskar så, det är inte bara att liksom förminska. Det kommer ju med massa olika. Ja, gud, ja, nu när jag förminskade. Alltså, jag har ju varit så sjuk. Jag har ju käkat hur mycket antibiotika som helst. Och antibiotikerna i sin tur har ju lett till massa komplikationer som... Ja, men man har ju fått svamp i hårbotten, hela magen är förstörd. Ja. Så att jag känner mig lite så här... Svag. Ja, svag. Inget mer nu. Nu får det räcka. Nu får alltså. Ja, men så då satsar du mer på typ förebygga, alltså med behandlingar och så vidare. Ja, men precis. Men när du lägger botox, vad gör du då? Ja, men det är väl typ runt ögonen, panna. Nu gjorde jag, man kanske ser det i kameran, min mun är lite sned, för jag gjorde käken. För jag behandlar min hals, för jag är väldigt mån om att så här, ska man ju fixa ansiktet, då fixar man även halsen, att det hör ihop. Mm. Så satte vi någon dos här, och då har min läpp åkt upp lite, ser du det? Ja. Mm. Du ler lite mer på en sida. Så. Jag är lite sned. Så jag fick... Sånt kan också hända. Så sånt att säga. Kan hända. Att man blir sned. Jag tror att när jag kom hem så råkade jag lägga mig på min hand så här. Så, alltså jag liksom lutade mig. Och det får man inte göra när man gjort en botoxbehandling. För då kan ju liksom botoxet flyttas runt. Just det. Det är därför man absolut inte ska massera eller liksom göra något. Nej. Exakt. Så att jag råkade så... nog... Så ditt har liksom... Drömma till. Okej, men får vi se lite... Ja, häng med. Nu tänker jag att vi kanske kan gå in i min garderob. Den är lite halv... Det luktar väldigt gott här. Ja, men vad bra. Vad är det för någonting? Det är något litet ljus. Mm. Ingen aning. Står relax på den. Ja, så det är lite selfie som är på gång. Selfie på G. Oj, så här är min garderob. Shit. Men det, alltså, det är ju liksom ett... Det är ju lite kaos. Jo, men det är så för att jag bara trycker in grejer så jag vet liksom inte riktigt vad jag har. Ja, det är ju nackdelen med att ha glasgrejer. Liksom. Det är det. Jag borde ha förstått det innan jag valde glas. Fast det är mysigt på något sätt. Ja. En sak som jag undrar direkt. Mm. Den här. Är du väldigt så kristallig? Nej, jag fick... Jag fick den där. Ja, det var någon som ville skicka kristaller. De här fick jag av min före detta assistent. Mm-hmm. Men jag tror att hon har förhäxat de här. Nej. Så jag måste rena dem. Ja, det måste du. Ja, så jag har köpt en sån pinne. Ja, det har du. Så även fast jag inte tror på det så känner jag lika bra. Alltså, ja, men det bara... där vet du, det där är dålig energi. Ja, det kan man inte ha. Så jag har faktiskt ringt en sån här person som tar bort onda ögat och negativa energier. Betalat 4000 spänn för telefonsamtal en timme. Mm. Och då sa han till mig, nu har jag tagit bort alla onda ögon på dig. Hur funkar det här egentligen? Alltså, det där tror jag inte på. Nej. Ni men sågs inte ens? Nej, för han är så fullbokad. Vad har du mer för kul här? Ja, jag har lite allt möjligt. Vad är detta? Alltså, hur söt? Det är en liten ögonskuggspalett. Kan öppna upp. Kolla vad gullig. Så en massa sparkling. Mm, men gud. Massa gulligt smink. Jättesöt. En liten björn. Så jag köpte den bara för att den var gullig. Mm. Men gud, du sitter här med sån här utsikt och bara sminkar dig. Och så får man liksom dagsljuset på. Här är det lite. Den fick jag av min poddkollega Dasha. Vi skulle shoppa barnleksaker efter några drinkar. Då ville jag ha den där. Då köpte hon den till mig. Den ville du ha, ja. Den ville jag ha. Men det där är så gulligt. Det känns som, du vet, back in the days när man så ja, hade... Visst! Ett litet sminkbord. Vad är det här i? Här är en massa smink. Mm. Oj. Ja, så här. Så jag har precis flyttat in allting
in hit från badrummet, för jag fick inte plats i badrummet. Nej. Så jag liksom försökte hitta någon bra lösning. Mm. Precis innan du kom så gick den här sönder. Alltså att den liksom föll igenom hela. Nej. Jo, för att det var för mycket smink. Så nu har jag gått och slängt. Du vet, för man kollar ju under. Men det här gick ju för typ 3 år sedan. Gammalt, då fick du ryka. Så nu är det lite lättare. Och sen, har du någon favoritparfym? Men jag tycker om den här mest. Ni ser ju hur sliten den är. Den är liksom väl använd. Den då? Rose prick. Så den är liksom, den har en doft av ros som är lite kryddigare. Jag älskar kryddiga dofter. Och sen så har den här varit en favorit länge, Extreme. Den är unisex parfym som just också är lite läder hållet. Och även, alltså det är mycket Tom Ford nu. Vad heter den här då? Orchid. Den här får jag alltid jättemycket komplimanger när jag bär den. Det är så många som kommer fram till mig och bara, gud vad du luktar gott. Men det är inte nödvändigtvis min favorit. Men den passar på min hud så himla bra. Den här tycker jag väldigt mycket om. Beredo är ju poppis bland folk. Den känns lite cool den parfymen. Ja, men och den här tycker jag är tung och härlig. Ja, men det är nice. Jag gillar inte att lukta som en fruktcocktail. Inte dam. Som man hade när man var yngre. Nej, precis. Då var det bara skada och liksom... Exakt. Och här har vi sovrummet. Och det här är Andreas sida. Nej, det är min sida. Jaha. Ja, han har inte några handkräm. Nej, men det kändes liksom som att det var hans. Jag hade tänkt så här, gud, han är så städ. Det här kändes inte som din klocka, är det? Jo då. Va? Jo, men det här är också så här, du vet, när impulsköp och grejer. Mm. Jag bara, klart jag ska ha en Apple Watch med diamanter. Jag såg inte att det var den. Så den nu har du köpt så diamant Apple Watch. Diamant Apple. Alltså skitpråligt, men samtidigt jag använder den aldrig. Nej. Det är kanske därför jag också tröttnar lite på så här Chanel, att det ska vara så lyxigt. För jag har spontant shoppat så mycket under mina år. Och så inser jag, for what? Jag gillar ju inte ens det. Nej. Ja, men gud, det här är någon sån laddningsbricka. Ja, det är en liten laddstation. Så då kan man liksom lägga allt där. Hur mycket håller du på med sånt här när du ska sova? Ja, innan jag lägger mig, så då kör jag deep sleep. Då så bara, sprider man. För jag vill inte att det ska lukta hund. Nej. Och så kör jag ju retinol på händerna. På händerna? Snälla, de avslöjar oss. Ja, så de här blir så gamla. Ja, men precis. Så då kör jag retinol och sen handkräm och fotkräm. På tal om anti-aging. Världens lyxigaste ögonmask. Så sover man så här med den. Den är gjord av siden. Såklart. Så det blir anti-aging för att det liksom är fin mot huden. Den var så trevligt istället för en sån där, du vet, tunn. Ja. De gör inte så mycket. Så här, var kommer den ifrån? Drowsy heter märket. Hittar de via någon så här Instagram ad. Tyckte först att fan, ska jag verkligen köpa en ögonmask för typ 1000 spänn? Det låter helt sinnes. Men så kom den upp så mycket. Du sover så skönt säkert på den. Men alltså, vet du vad? Det här var faktiskt jättebra. Rekommenderar. Och så har du massa kristaller. Men jag vet inte vad de gör. Så att de ligger där på sig. Det finns en app där man kan kolla det. Man fotar bara sin kristall och så kommer det upp vad den gör. Jaha. Tänk om det kommer upp för häxan. Varning. Ja, då slänger det dem. Tror jag fan inte att den vet om. Och sen har du något tandgrejer. Ja, de här är tomma. Ja. Sover du med bettsken eller något? Ja, över och nedre. Och han har lite vatten på sin sida. Han har lite vatten. Har han mycket hudvård? Alltså, han har ett eget badrum. Som är kaos. För det har ju slutat med att jag bara lägger alla produkter som jag inte får plats med i mitt badrum. Som han ska ta. Ja, men jag försöker få honom några solkräm. Han lyckas... till 60%. Ja. Bättre än inget. Bättre än inget. Häromdagen så kom han hem helt solbränd. Superröd. Jag bara... älskling. Alltså, för mig, jag får ju panik. Ja. Det är så här, det där kommer ju synas om 5 år. Ja. Och då är det för sent. Det kan ju inte säga till Andreas. Har du alltid varit så noggrann med SPF? Nej, det har kommit nu på äldre dagar. Så jag började väl för några år sedan. Så jag har ju absolut en liten inre stress att jag inte började redan med 20-årsåldern. Men... jag ska inte försöka tänka på det. Nej, allt rätt i noll nu kommer jag bara ta vara på det. Ja, precis. Reda ut det. Ja. Så det var här inne jag hade allt mitt smink tidigare. Och det var liksom lite taj. Om man öppnar, det är ju super tiny. Nej, men gud. Det är jättelitet. Ja. Så att... Hur är upplägget här då? Ja, hur tusan har jag gjort nu då? Nej, men gud vad städad person. Fast det är jag inte. Är det här TikTok som man har fått dig att hålla på med? Ja, kolla, jag till och med skrivit ut såna här. Jag älskar när jag alltså, ser när de fyller på sånt där. Ja, jag vet, det är så satisfying. Är det inte så jävla satisfying? Jag älskar det. De bara så helge, sköljmedel. Oh, sådana här små kulor. Allt är sådana doftkulor. Oh, det vill jag ha. De finns, ja. Sådana doftkulor. Se, här är ännu mer städ.
har du liksom... Men vi har haft ett samarbete för ett tag sedan. Men varför inte ha dem framme? Ja, då, är det bara... då kanske man ändå städar lite grann. Ja, men lite grann så. Hörrni, ett litet avbrott här i videon. När jag såg att Alexandra hade så mycket sin i hemma så hörde jag av mig till dem för att fråga om de ville vara med i det här samarbetet för att uppmärksamma deras fantastiska produkter. Ni har sett Sini här inne innan och det är ju rengöringsprodukter som är snälla mot miljön men otroligt effektiva. Så jag tänkte nu att vi ska ta och göra lite frukost och städa upp här hemma tillsammans. Jag tycker att Sini är så bra just för att det är återanvändningsbart. Man köper ju alltså den här flaskan första gången och sen så köper man bara rengöringstabletter som man sen stoppar i. Så det finns tre olika, det är universal, det är kök och det är badrum. Så att då behöver man inte bära hem de här tunga flaskorna från affären, utan första gången så köper man flaskan och sen så fyller man ju bara på med de här rengöringstabletterna. Ner i den här flaskan, på med varmt vatten och sen så har du en färdig rengöringsspray. De är ju dels väldigt snygga, men de är också miljövänliga, så utan massa gifter, men de är ändå effektiva, för det vill man ju verkligen ha för att kunna få bort fett och olika grejer. Så här använde jag en för köket för att ta bort massa fetter. Här hade jag kunnat använt universalrengöringen också, det gör man som man själv känner. Och sen så har jag deras tillhörande trasa till. Och här går jag även på, ni vet, de här hemska fetterna som blir överallt i köket. Här använder jag rengöringen för badrum med tillhörande trasa. Den här är perfekt för att få bort massa kalker som gärna samlas i badrum. Så här snygger jag som sagt till hela badrummet. Och de här rengöringssprayerna och tabletterna hittar ni i era närmsta matbutik. Så att passa på att fixa hemma inför hösten. Och att ni inte behöver släpa hem massa tunga grejer. Nej, men så det är lite så här, men du vet, hundarna har ju liksom sina grejer här. Har de den här? Ja, så det är liksom, du får ta en och kolla. Oj, de har ett eget så barn. För tassarna, så att de är mjuka. Funkar såna här som man rengör tänder med? De där tycker jag inte funkar så bra. Nej. Hon har en egen tandkräm här och en tandborste som ligger där. Kul, så du brukar borsta deras tänder. Ja, då ska vara rena. Sklingarna. Och här. Passolja. Ja, så det är deras spa-kit. Klipper du klorna och så? Ja. Mm. Här är det faktiskt kaos. Mm-hmm. För att i den här har jag typ lite så här masker och sånt. Mm, det såg ju inte jättekaosigt ut. Nej, men det är lite så här... Det kanske inte grejer som jag nödvändigtvis använder. Nej. Jag är ju ingen person som tror på cheat mask. Nej. Även om det kan vara härligt så tycker jag att det här är slöseri med pengar. Ja. För lite produkt för alltså bara att du ska ligga på ansiktet. Och sen så tror jag inte heller att det är optimalt att ha en sån här cheat mask. För att det, jag tror att det sugs tillbaka in och det torkar bara. Du tänker så? Jag tänker så. Såna här tror jag inte heller på. Ansiktsvibratorer. Det är liksom så här, vad ska ni göra för min hud? Ja, men så vibrera bort smuts. Jag kör en jättebra dubbelrengöring med olja också. Så att jag får bort skiten. Ja. Och vad har vi med där, mina herrar? Kropp kanske. Här har vi massa Sol de Janeiro splashes. Ja, du gillar dem. Jag har tänkt att jag ska göra en snifftest. Och se vad de luktar. Mm-hmm. Mm, för att jag har blivit lite... Det här är ju hett. Alltså det här gillar ju folk. Ja, folk gillar ju det här. Och kolla här då, liksom. Här är ju ännu mer. Här. Kolla vad gullig. Du är en sån. Jag är en sån. Jag har ju också en liten tanke att efter jag gjort mitt snifftest så kommer det mesta gå till min syster. Hon är 14, 15. Oj. Då älskar man ju den här. Hon kommer Oj, antistatisk spray. Ja, det där var till hundarna. Funkar det? Jag vet inte. Vadå, till hundarna? Spelar det här är till hundarna. Ja, det här är för hundar. Va? Den fick inte plats i det här kittet. Ja, så det där var inte till mig. Nej, det var inte till dig. Nej. Och sen är det bara lite kropp här. Lite kropp och något läppglans som jag fick i något ljud. Och... Det ramlar ner det ena då. Ja, men man måste ju hitta plats för allt. Jajamän. Och sen har du hårrullar och... Hårrullar och sen min... Här är också så här... Kaos. Drunk elephant. Massa grejer. Här är till, Mini. Den är så gullig. Har man med sig den på resan, va? Så. Den där tar jag fram när jag flyger. Mini. Så att jag älskar travel size produkter. Jag tycker det är så gulligt.
Jag har en grej att jag kollar på TikTok när de gör minimat. Det är lite med. Stört. Alltså du vet, när de så öppnar små minigrejer, steker miniburgare. Jag bara, vet, det är det bästa vi. Ja. Och så är det någon som öppnar så plastminimat. Ja, nice. Tillfredsställande. Ja. Ja, men massa drunk elephant. Massa drunk elephant. Nej, det här pulvret åker allt. Nej, det är någon del här. Jag tycker att den var lite komplicerad. Ja. Så att jag orkade liksom inte riktigt ta mig an det där. Så de här får vänta lite. Mm. Ja, och jag liksom, för jag har ju min hudvårdsrutin så jag vet inte riktigt vart jag ska klämma in den här. Även om jag vill prova. Mm. För Drunk Elephant är ju superhett. Yep. Dock tycker jag faktiskt att de tar lite väl höga priser. Mm. Med tanke på vad som finns i produkterna. Ja. Så jag har inte varit en sån som springer och köper. Utan det här kom i ett bud för ett tag sedan. Mm. Bara inte hunnit prova. Nej. Men någon gång. Jag är inte jätteimponerad. Jag har vissa, alltså så här, jag har någon ögonkräm och så som jag gillar, men inte superimponerad. Den här blir man brun och fin av. Ja, ah, vad kör du för brunt än sol? Det ska jag visa, för jag har en hel låda för det. Eller jag har två rätter, och de här är kaos. Mm. Bring it. Jag är en blekfis. Fast vet du vad, det där är inte min favorit längre. Det var det tills den slutade vara det, så därför har jag så många av den. Det var det tills den slutade vara det. Ja, så du kan få ta en om du vill. Vad hände då? Du bjussar med dig. Nej, men så här, den här har jättemycket color guard och det betyder ju liksom att man får jättemycket färg medan man applicerar den. Mm. Sen när jag duschar, då försvinner all färg. Alltså den fastnar inte på mig. Så det här är mer som smink. Men sen åkte jag till London på en Magic Mike event. Mm. Och vi satt längst fram i scenen. Och då slutscenen var ju att de var helt sexiga och splashade vatten. Mm. Och det på med den här. Så jag hade vita ränder över hela min kropp. För jag visste ju inte att de skulle spruta vatten. Nej. Då hade jag tagit med mig ett paraply. Eller en annan bus. Så efter den gången jag bara, nej, no more. Vad kör du nu då? Nu så kör jag, vet du vad, just nu så försöker jag hitta min favorit. Så liksom, alltså. Du har allt. Jag har allt. Mm. Så jag håller liksom på att försöka lära mig. Men den här hade jag nyss, insåg att den inte fastnade speciellt bra på min hy. Men jag har lite jobbig hy för ju solprodukter. Mm. Vad är det här? Ja, men det är ju min lilla roliga LED-mask. Som har blivit så populär. Ja, det är ju sån Rolls Royce-mask. Ja, så att du har ju liksom i olika färger så här. Mm. Hur ofta använder du den här? Varje dag. Du gör det? Men när? Morgon, kväll? Kväll. Mm. Så jag har ju liksom min kvällsrutin. Min morgonrutin är lite. Den här kan man ju gå runt med också, antar jag. Ja. Alltså, du behöver inte sitta. Nej, alltså jag kan gå ut med hundarna med den där. Gör det? Alltså, därför kan jag någon gång i din omgivning. Alla barnen är faktiskt lite rädda för mig. Okej, hudvårdsrutin, hur ser det ut? Ska vi börja kväll eller morgon? Morgon. Morgon, okej. Okay. Mm. På morgonen då kör jag en vanlig rengöring, alltså inte oljerengöring. Nej. Så då kan jag ta egentligen vilken som helst. Mm. Följt ut av en toner. Ja. Då kör jag den här. Mm. Och det är för att balansera huden. Mm. Så den kör jag på innan jag går vidare till mitt vitamin C-serum. Mm. Ja, så då kör jag på denna. Älskar. Älskar jag med. Jag har precis fyllt på den här för jag gjorde slut på en hel sån flaska. Efter den så kör jag på koreanska favoriten. Mm. Snigelslem. Också stor favorit hos folk. Du kanske känner liksom igen alla de här produkterna för det är verkligen det som är trenden på TikTok. Ja. Det är liksom det. Men är du en sån att du liksom, du kör på det som trendar, att du testar det? Eller är det bara att du är liksom så inne så att du har den? Ja, vad kanske. Nej, men jag tror att, eller så här, jag har ju alltid varit jätteintresserad av hudvård. Mm. Sen så kan jag gärna ta mig hjälp av TikTok för att hitta det absolut bästa inom olika kategorier och problemområden. Mm. Typ till exempel, jag är väldigt fet hy, då kan jag gärna ta hjälp av TikTok. Alltså det är ju typ nya Google. Ja. Jag googlar ju inte saker längre. Nej, utan då kan man skriva det liksom oily skin eller någonting och så bara rätt kommer en massa tips. Det är så bra. Och sen så kör jag då kräm. Mm. kräm. Fuktkräm. Mm. Från Babor är det nu. Det här är, det är under en testfas. Ah. Så jag vet inte vad jag tycker. Vad är det här för, just det, kollagenboostande kräm. Ja, så jag vet inte vad jag tycker. Men jag tänker att fuktkrämen kan vara mild. Ja, precis. Bara det är en fuktkräm. Ja. Och sen följt ut av SPF 50 varje dag. Jag är så duktig, va? Det är otroligt. Och så fyller jag till och med på ibland när jag kommer ihåg. För man ska ju helst fylla på varannan timme. Men det är ju lite orimligt om man har smink på sig. Jag vet. Alltså, Men det är väl mer också om du verkligen är i sol, tänker jag. Ja, alltså, exakt. Så. Det var ju morgon. Exakt, det var morgon.
Sen så har vi kvällsrutin då. Då börjar jag med en liten sån oljerengöring. Jag älskar. Alltså visst. Alltså, det känns som att jag har provat min hudvård. Ja. I love this. Nu går den är så jävla bra. Så jävla bra. För det liksom smälter bort allting. Ja, bara gnugga in porerna, bara öppnar upp sig. Och så ska man gärna hålla på länge runt näsan. Exakt. Det är så nice. Det är det som folk måste testa alltså. Ja. Länge vid näsan för att verkligen, du vet, massera upp de jävla porerna. Porerna bara försvinner. Typ. Sen så tar jag denna rengöring igen för att få bort oljan och liksom rester. Så en dubbelrengöring. Men då undrar jag, när kör du den här Glow Tonic? Alltså den där fick jag innan jag visste vad jag sysslade med. Okej. Så att den där slängde jag liksom bara på lite när som helst. För jag har också sett den på TikTok och tänkte, men den är väl lite cool. Men nu så kör jag ganska starkt. Så jag vet inte riktigt när den får plats längre. Så det, vi får se. Jag kanske kör dekolletage eller typ rumpan eller något. Folk kör mycket under armar. Va? För den tar ju bort alla bakterier så luktar ju aldrig svett. Nej. Nej, alltså det är det bästa som finns. Okej, då får man där åka in under armarna. Alltså den under armarna så tar du bort allt sånt. Sen hoppar vi över till retinol. Jag har kört på den här tills nu. Ja. Så vi började med den här för jag fick höra att den var jättebra. Och den är okej. Men jag ville ha the next thing. Och då har jag hört att den här ska vara the shit. Båda pricey, men retinol är ju the shit. Ja. Och jag har ju fått upp toleransen så jag använder den här varje kväll. Retinol är ju typ det enda man egentligen verkligen har sett kan alltså förändra huden på att den kan liksom förebygga rynkor och grejer extremt mycket. Verkligen. Och även så här små linjer som man har sedan tidigare. Vi har ju nästa retinol som jag använder då och då. Det är ju om jag ska på någon fotografering eller något event. Den här är stark. Alltså det här är riktiga grejer. Så den ska man inte använda varje dag. För då ser man ut som en orm som tappar sin hud. Men den är super. Är du duktig på att köra så här vissa kvällar? Kör du något annat andra kvällar? Eller hur kör du när du gör retinol? Ja, alltså då jag har vant upp min hud med retinol så kan jag köra varje kväll. Men jag har ett litet schema. Så att det är måndagar retinol. Tisdag så kör jag en syra peeling. Onsdag, torsdag, fredag retinol, lördag kornpiling, söndag chilla och sen börjar jag om. Och sen så glowar upp det lite då och då. Ja men precis, för efter retinol då kör jag ju nästa serum. Ja, ni har sina nu. Så den här kör jag då i kombination med retinol. Okej. Aldrig mer C-vitamin. Nej. För det ska man ju inte göra. Vissa säger man kan det. I don't know. Men jag har min rutin nu anpassad efter det. Så jag tycker att det funkar bra. Då kör du den efter. Då kör jag den efter. Och sen när de har gottat sig. För jag väntar också 15 minuter mellan varje applicering. Så att det får gå in i huden. Så att det tar tid. Nu har jag glömt så här. Jag kör masken också då. Ja, men det klämmer in någonstans där. Sen så kör jag antingen den här. Eller så kör jag ett tjockt lager av den. För att det ska gotta till sig. Sen ibland så bara tar jag några droppar ansiktsolja. Det kan lägga lite runt tinningarna sådär. Tror inte att den har någon större effekt på huden. Men det känns nice. Känns bra ändå. Det känns bra. Och sen har vi också då ögonkräm. Med retinol. Så det tar liksom inte slut. Och den här kör jag också. Du kommer hålla dig så ung. Ja men alltså snälla. Jag har inte planerat ålder ens. Nej. Men har du haft väldigt dålig hy eller har haft alltid bra eller hur har du liksom... Nej, jag har haft väldigt mycket akne. Jättemycket akne. Och då gjorde jag alla fel. Alltså så klassisk tonåring. Tog starka grejer med alkohol och parfym och tänkte nu ska torka ut huden. Alltså det var ju liksom som att fritera på en oljepanna sen för jag bara producerade så mycket olja. Alltså det blev bara värre och värre och värre. Och sen så... Men jag tror att det är där någonstans det började det här med att jag började göra fillers istället. För jag försökte överkompensera för min dåliga hy. Det blev bara pannkaka av allt. Så att jag tror att någonstans nu har jag fått lite revansch i vuxen ålder. Jag är så glad att ändå TikTok och såna grejer. Alltså nu vid en ung ålder kan man ju ändå lära sig så mycket. Gud, man själv hade var ju typ så. Man bara tandkräm på alla finnar. Alltså, tandkräm standard. Så att nu vet man ju ändå bättre. Håret här. Håret här, ja. Och det, vad kör vi då? Har du någon så go-to-rutin liksom? Nej, håret är jag faktiskt ganska dålig på. Men jag gillar ju jättemycket K18. Fantastisk. Wow-produkter är ju toppen. Så den här gillar jag att lyxa till det med när håret ska glänsa. Den här kan man ju ha när man är bakis och jävlig. Bara för att fräscha upp håret. Sen har jag hittat den här lilla rackan. Alltså minns du när man använde den? Jo tack. Alltså den var så poppis. Och jag hittade den igen och kände, här är skitbra för alla tjatar ju om volym. Den här är ju skitbra. Jag vet, den ger ju liksom verkligen det där då. Puff.
Dock, alltså man har ju lite äcklig hårbotten efter. Mm. Så jag tänker, det kan man köra om det är att man ska duscha dagen efter. Exakt så. Jag skulle bara vilja veta vad du tvättar ditt hår med. Ja, men det vet jag knappt själv. Alltså det är liksom, fick det här i någon goodiebag. Ja, du är en sån. Du bara kör något, eller? Ja. Mm. Så köpte jag någon gång något jättedyrt shampoo som typ luktade mint. Ja. Som helt starkt i hårbotten. Alltså bara fräste typ. 1000 spänn per flaska. Jag bara, det här kommer vara bra. Men sen kände jag, vill jag betala 1000 spänn för någonting jag inte vet vad den gör? Nej. Nej. Så nu är det, jag tar det jag har. Ja. Så där slarvar jag till det. Har du någonting i duschen som är så här, men det här är min favorit, eller det här köper jag om och om? Nej, för just nu är det slut, men jag har någon liten skrubb. Mm. Som också är så här lite sötsliskig. Perfekt. Där har du massageborsten för håret ju. Precis. Den här... Olaplex. Olaplex har jag. Mm. Men nu när jag kör kort så använder jag ju inte det. För jag tycker nog kort och en klor Olaplex. Men ja, alltså lite mjöl och shampoo. Ja. Mot svamp i hårbotten. Mm. Och sexigt. Mm. Men det är perfekt. Livet. Men det är också väldigt vanligt, vill jag bara säga. Gud, det är många som har svamp utan att veta det i hårbotten. Ja, gud ja. För jag tänkte att jag hade mjöl. Mm. Och så körde jag mjölschampo. Funkar inte. Och då var det ju svamp. Och det kan man ju få av massa olika anledningar. Ja, gud ja. Men här är din vanliga rutin liksom. Ja, precis. Mm. Tell us. Okej. Ja, men vi börjar ju då med en liten primer. Mm. Och den här kommer från Pixie by Petra. Mm. Testat hur många som helst. Men jag helt ärligt talat vet jag inte varför jag använder primer. Jag känner inte att den gör så mycket för mig. Fattar vad du menar. Jag har ju så mycket annat gojs. Man bara gör det. Ja. Och så har man ingen aning varför. Blir den här precis. Också lite... Ja, precis. Den är glowy. Den är väldigt skimrig. Alltså glow är så ju nice. Det är ju det. Bara man inte blir helt flottig. Nej, men precis. Ah, så den, alltså man skulle kunna ha den bara. Gud, ja. Om man vill bara vara lite fräsch liksom. Mm. Då kör du den. Ja, men jag är ju allt annat än naturlig. Så jag går vidare på en tjock foundation. Och nu känner jag lite tjockare eller? Ja, och vet du, jag tror att det här hänger kvar från mina akneår. Ja. Jag har inte lärt mig att visa min hy. Fast jag vet ju att jag har bra hy. Mm. Jag tror bara att jag får inte till det med resten av mitt make. Nej. Det kan behövas uppdateras lite. Mm. Men så jag kör Tarte. Juicy Glow. Ja. Fick den hemskickad någon gång. Mm. Så har jag typ kört vidare på den. Så det är egentligen hudvården där du är så här. Det är det du kan verkligen. Det är det jag kan, ja. Smink och hår, nej. Den var väldigt fin. Alltså jag var fortfarande glowy fast den var tjock. Ja. Eller liksom mer täckande. Ja, men precis. Mm. Men det löser jag så här, för sen mattar jag ner skiten. Så att det ska bli så kakigt och nice. Som på... Det här är också så här, fan, så äckligt litet puder från H&M som jag har skavt bort. Alltså den är ju verkligen ofräsch. Alltså nu men det här är skitäckligt. Vad är det för något? Kolla där. Vad är det för äckligt? Det är, vad heter det? Det är franslim som du har lagt. Där. Jag har kletat ut lite för det blev för mycket. Mm. Och så har någon skitfastnat. Liksom, kladdat runt. Och så tror jag någon gång när jag varit ute så har jag känt typ hårstrån och lite sådana. Mm, alltså den här kan inte vara jättehygienisk. Nej, det är det ju säkert inte. Men... Men sen så vill jag ha extra kakigt. Mm. Då har jag till puder. Då gillar du att det blir matt eller? Nej, men jag är så flottig. Alltså, T-zonen runt munnen. Jag är så flottig. Mm. Och det är liksom inte smickrande. Det är inte det här fina, fräscha glowet. Utan jag är bara flottig. Mm. Så då har jag sånt här babbigt matt. Mm. Från? Ja, men det är, ja. Alltså jag vet inte ens vad det är för märke. Nej. Så varför har jag det här hemma? Jag undrar liksom vart det säljs nu för tiden. Ja, alltså det säljs säkert inte. Nej. Hittar det i någons låda. Det här är ju allt emot vad jag trodde om dig. Vad trodde du? Jag trodde du hade så, alltså du vet, så härliga, lyxiga, alltså dina förpack, alltså uppfriskande. Nu ska vi gå in med ännu mer puder. Ja. Fast vi måste nog visa den här samtidigt. Ja. Så här brukar jag göra. Mm. Så jag kör på en, det här är Rouge Glow kräm från Charlotte Tilbury. Den är ju lite finare märkt. Det känns ju lite trendigt. Mm. Och sen därefter så går jag in med Anastasia. Någon liten palett. Mm. Så då liksom contourar jag med den här. Och sen lägger jag på lite mer skimmer där. Och den duttar jag typ på näsan. Mm. Alltså gud vad jag hatar mig själv just nu i detta. Jag känner, vad snackar jag om? Dutta där. Vadå, du vet inte vad du snackar om? Jo, men det låter som att jag inte gör det. Va? Jag tycker det låter exakt att du vet vad du gör. Då fortsätter vi. Ja. Men om vi går vidare till brynen då. Mm. Då har jag nog lite en halvtrasig, såklart, ögonbrynspenna från Isadora. Och då går du in och bara målar små strån typ, eller? Ja, men precis. För jag har faktiskt en ögonbrynstatuering sen tidigare, så har vi liksom formen klar. Och det är så skönt. Jag sparar så mycket tid. Det är bara att noppa det som är utanför.
Så skönt. Så älskar det. Ja. Och så går vi in med den här, Got to be. För att få de där jävla stråna att sitta där de ska. Jag gillade tidigare Anastasia Brow Freeze, men den fixar, den håller inte på sommaren. Den bara smälter. Det liksom går inte, det är så äckligt. Så jag fick hoppa över till den här. Den är okej, inte 10 av 10, men 7 av 10. Jo, men och så ska man ju bia fransarna också. Den här fick jag i någon goodie bag. Den är också lite äcklig. The Flashes. Gillar du den? Nej. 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 Du borde köpa Shiseido. Ja, för jag kollade på ett av dina avsnitt med Sanna Alexandra. Då pratade ni om den. Exakt. Då tänkte jag, hinner köpa den innan du kommer? Så jag impar på dig. Nej. Nej, det hann inte. Det är jättebra. Ja, nu har du någonting du ska göra. Ja, men precis. My to-do list. Och sen därefter, då går man ju på med mascara. Då kör jag Lancôme. Och det är varför jag kör den här, det är den enda som funkar på mina fransar. För att jag är så flottig. Så att all mascara släpper liksom på mina ögonlock. Och det gör inte den här. Vilken av dem är det här då? Hypnos. Hypnos. Men nu känner jag att jag är lite dysträ. För nu hoppar jag liksom fram och tillbaka här. Men vi måste göra concealer också. Och då tycker jag om den här från NARS. Riktigt bra. Och jag har precis lärt mig att man inte ska ha för ljus. Nej. Concealer. Så man bara tvätta av den här lite innan. Det får vara äcklig. Ja, alltså det här är liksom real life. Men då har jag sett att folk använder den här så här. Tippen på näsan, längst in i ögat. I vattenlinjen. Dock kan jag tycka att den är lite väl vit. Så det kan bli lite clownigt. Men när du kommer med en helt liksom vit fläck på näsan. Precis, och kör den under ögonen också. Så att det får extra ljus och krispigt. Den känns så stor för att ha inne i vattenlinjen. Och så alltså, trycka in hela den där pennan i ögat. Alltså det är verkligen såhär Buttricks clownpenna. Bästa eller? Jag skulle kanske vilja ha den lite brunare. Men de kanske har andra, för nu tog jag den som heter Lovisa. Så kanske jag har någon som är mer toffig. Det tror jag absolut. Ja, men absolut, den här funkar kanonbra. Och sen så går jag på med lite lipgloss. Och då kör jag Clarins sockervadd. Och sen är det lite mjukgörande och sådär. Och så har jag liksom något riktigt sletet läppstift här. Hon bara, kolla på den här. Ja gud, helt kantstött. Ja, hur många år tror du den har på nacken? Ja, så många så att man inte ska ha det på läpparna, antar jag. Ja, det är nästan så att den liksom springer iväg. Det är faktiskt helt sjukt, för jag har sån fin, extraordinär hudvårdsrutin som är flawless, om jag får säga det själv. Ja. Och så kommer jag med det här jävla kletet i ansiktet. Ja, du testar ändå så för att se lite så här. Ska gamla lite ändå. Okej, det här är ju vårt sista segment. Då ska du välja tre grejer som du, med tre favoriter. Ja. Om du bara fick välja tre. Och jag valde lite mer så udda grejer som vi snart ska gå igenom. Okej. Inte jätteupptippat, men solkräm. Och det är alltid solfaktor 50. Alltså även på vintern. Så den här avslutar jag alltid med hudvårdsrutin på dagtid med. Och just den här är väldigt lätt i formulan. Så att den glider på väldigt fin på huden. Lämnar ingen grå hinna. Som vissa solfaktor kan göra. Ja, så det här är min. My baby. Och sen så har vi den här. Som är en produkt för håret. Från Wow. Som du lägger in i håret när det är blött. Och sen fönar du in det. Och håret blir som glas. Alltså det är så häftigt. Så vill man verkligen få alltså förvandla hur håret ser ut, så tycker jag att man gör det med den här. Superhäftig. Och sen till slut så är det min älskade lilla mist från Saint-Tropez. Jättehärlig. Du bara sprayar så här. Du får en fin gyllene färg. Använder på händer. Är jag lite lat så kör jag även dekolletage. Kan till och med köra lite över armarna. Man får en väldigt fin färg efter någon timme. Och den luktar okej. Alltså den luktar inte äckligt. Som vissa busprodukter kan göra. Okej, jag tyckte det var väldigt gulligt att hundarna hade en egen i ditt badrumsskåp. Att de har sina egna grejer, tandborstar och små oljor och sånt. Ja. Ja. Sen tyckte jag det var spännande att du har en otrolig hudvårdsrutin. Och sen så går du på Ica, vad sa du, Ica Maxi. Ja, och köper så. Klippotekets XXL-mos. Att du inte hade någon liksom... Nej. Nej, jag kan ju verkligen förbättra. Den här torkar ut håret så mycket. Ja, vet du vad, det köper jag. Och sen de här otroliga sminkprodukterna du hade. Alltså H&M-pudret med fransfärg tänkte jag säga. Franslim. Den är äcklig. Men det är bara jag omgör det. Ja men så är det. Tack snälla att vi fick komma hit. Tack för att ni kom. Det var jättekul. Och tack snälla för att ni tittade på det här avsnittet. Så ses vi snart igen. Hejdå!